väldigt lång försäsong har det blivit, kan man väl säga. Jag gjorde min sista match mot Mjällby i juli, skulle jag tro. Och efter det så tog vi väl beslutet att inte fortsätta med att bara ta kortisonspruta och träna, utan det måste ligga någonting mer bakom. Vi försökte bli av med inflammationen genom vila ett tag, men det hjälpte inte speciellt bra. Så jag tog en sväng ner till Göteborg och blev undersökt där, och han hittade felaktigheter på mina höfter. Så jag gick in och slipade på lårbenshalsen på bägge benen. Hade två knölar där som inte skulle finnas, som hindrar min rörelse i höftleden. Då. Så. Nu är de bortslipade, rehabiliteringen går bra, jag börjar köra spinningpass på cykel. Det är väl tänkt att jag ska börja springa här strax också, men rehabiliteringen går bra för tillfället. Allting går som planerat eller går det snabbare? Eller? Ja, det är ungefär som planerat. Jag ligger väl kanske någon vecka före planeringen, men det är väl marginellt. Jag gjorde operationen 29 november och planeringen därifrån är fotbollsträning efter 3 månader. Så den planen kör vi på, och det skulle väl innebära månadsskiftet februari-mars någonstans. Och det är väl lite där jag hoppas på. Förhoppningsvis så kan jag vara igång redan på träningslägret som är 18-28 februari, om jag inte har helt fel. Så det vore skönt att kunna komma igång lite i fotbollsövningar då. Du har inga känningar så av operation och sånt längre? Ja, så lite känningar av operationen. Det ska ju trots allt ta 3 månader innan man får börja spela fotboll. Men allting går jättebra. Jag kan röra mig mycket, mycket bättre dag för dag egentligen. Mitt mag- och ljumskproblem som ska ha kommit från höfterna är mycket, mycket bättre också. Styrkan blir bättre hela tiden nu när jag kan träna hårdare också. Så det känns väldigt bra. Mm. Är det frustrerande att se de andra springa ut och spela fotboll när du måste rehabträna? Eller är det bara en morot och att du ska komma ut där? Nej, just nu. Förut var det väl frustrerande, för jag visste att det gick så segt med min rehabilitering. Men nu tycker jag bara att det är kul att vara ute och titta lite. För nu känner jag att jag blir närmare och närmare hela tiden. Och det är såklart, jag är mer sugen än någonsin på att spela fotboll, så det är bara kul just nu att se så mycket fotboll som möjligt. Så det ska bli jäkligt kul att komma igång. Har du tittat någonting på träningen och sett de nya killarna som har kommit av honom? Jag har sett lite grann, jag har ju ganska så långa träningspass själv, så jag har inte hunnit sett så mycket. Men en del har jag sett spel, och den nya Arman har jag sett något träningspass till exempel som vi signade här. Och han var väldigt duktig där på träningspasset, så det ska bli intressant. Sen de andra nya killarna har jag inte hunnit sett så mycket, utan jag var mest ute för att titta på honom då när han signade. Mm. Jag vet, Degerforsarna känner jag till sen innan att de är duktiga, så, och målvakterna vet jag också att det är bra killar, så hoppas de känner sig som hemma redan. Mm. Träningsmatchen nu på lördag, ska du åka dit? Absolut, det är väl ingen som missar den. Mm. Det ska bli jättekul. Jag känner ju några killar i Degerfors också, så det är alltid kul med sådana matcher. Ja, det var ju några som gick andra hållet också, Erik Nilsson bland annat. Ja, vi har ju några killar där också som har gått dit, och några som har kommit hit. Så det blir lite hatmatch. Nej, då, nej, men det är ju alltid som det är mot Egefors. Det är kul. Ja. Vågar du tippa något resultat där? Alltså, jag tror vi kom igång lite tidigare med vår träning, och vi bör ju vara ett bättre lag. Så jag tror 3-0.